Jag gick på gymnasiet var det. Jag gick på humanistisk linje för jag hade så ofantligt svårt för matte på den tiden. Och det verkar jag ha en släng av fortfarande. Och på den linjen var det minst matte. Och i den klassen så var det en tjej som hette Stina Anker som idag är regissör. Och hon tyckte att jag skulle börja med teater för hon tyckte jag var rolig. Och jag hade försökt spela lite rock'n'roll och allt det där. Det gick halvtaskigt. Ja, det kan vi pröva. Och då hade hon gått någon kurs så hon lärde mig hur man skulle göra och sådär. Och så sökte vi in till någon teaterskola. Och jag hade alltså knappt varit på teater. Och då kom jag in. Och sen så började vi där och det var en helt ny värld för mig. Och jag tyckte alla pratade väldigt underligt, konstiga ord. Alla tog sig själva på ett enormt pretentiöst allvar och så. Men så, och det höll på sådär några veckor eller någon månad och jag kände mig rakt utanför den här gruppen. Men så den här läraren, han sa, bad mig att göra en scen ur Brott och straff där jag skulle spela Raskolnikov. Och jag läste scenen, jag förstod inte så mycket, så gick jag till biblioteket och lånade boken och så läste jag den. Och så på lite sådär, som genom ett trollslag, så befann jag mig i 1800-talets Moskva, det var Dostojevskij. Och jag kom och gick ut på natten med en pinne under en rock som skulle vara yxan. Jag skulle slå ihjäl pantlånskan. Det här är sant, vartenda ord. Och jag gick runt där i Vasastan med den och mumlade lite ryska meningar. Och nästa dag så skulle jag spela upp den här scenen. Där gjorde jag väl någon sorts akut improvisation där på natten. Och den tog väl 5 minuter. Och när jag spelade upp det tror jag det tog 25 eller 30 minuter. Och jag var helt inne i det där. Det var en ny värld för mig som öppnades. Och jag kände också att jag struntade vad folk tyckte och tänkte om det. För jag visste att nu hade jag fått pröva på att spela teater. Med just det där allvaret och koncentrationen. Och så jag började. Sen har det bara gått rakt ut. Vissa roller så värdesätter de för att de blev ett kliv in i en ny fas eller utveckling eller konstellation av människor. Och vissa roller kan jag också bara sakna. Vissa roller blir man ledsen att ta adjö till. En sån roll är Karl Erik, en skådespelare i Personkrets. Som jag själv tyckte så väldigt mycket om. Han var någon sorts multimissbrukare men han hade en enorm vilja och överkänslig. Han låg väldigt nära hjärtat med hans uppriktighet. Trots att då allt hade gått fel här på jorden. Dröm om hösten, det är en pjäs av Jon Fosse som regisseras av Stefan Larsson på Målarsalen på Dramaten. Och där spelar jag mannen. Och alla roller heter mannen, kvinnan, fadern och modern. Och sen är det en person med namn och det är min exfru. Och den tar 1,5 timme och på 1,5 timme så får man vara med om 40 år. För de här människorna. Det som är spännande med Jon Fosse, det är att han på samma gång som han befinner sig i det största allvar så hamnar allvaret i sin dråplighet. Så det skrattas ju väldigt mycket i salongen. Just med när vi är som uppriktiga som människor så blir vi också väldigt charmiga på ett sätt. När vi säger vår vilja, ja men jag tycker om gamla hus, det är så och det är så, jag älskar dig. Och när det kommer helt uppriktigt lite på fel plats
Så det är en rolig föreställning samtidigt som den är gripande med det öde som vi alla har. De här människorna är helt uppe i sitt görande. Och är man det koncentrerat och med den mening man vill säga till människor så blir det dråpligt. Precis så som livet är. Men så slutar det enda vi vet. Och det tas upp flera gånger. Ramen på vårt liv, det är vi föds och vi dör. Och det enda vi vet egentligen är att vi ska dö. Och det är ramen på den här föreställningen också. Och det är ingen dödsmässa alls, utan det är en livsmässa.